med på det så har vi bestyckat 2 maskiner på Skåne och Södertälje. Och helt plötsligt så kan vi börja prata med sensorer också, eller med givarna. Så vi kan fråga om att vi upp det. En omställning på maskinen som gjorde att det vibrerade lite och så gör man ingenting åt det. Det som alla vill göra just nu, inklusive de större bolagen, det är att ta reda på, kan man analysera många fler sensorer på samma gång och korrelera de här